SS Herbert heter båten. SS, då den ju är ångdriven. Herbert har en bra bog, och blir det alger och rost på bogen kanske en bogfil kan vara användbar. Fyren under pannan är i vilket fall antändbar. Och bart är säkert babord. Fyrar är också bra att ha, även på sjön Mjörn. Denna bogserbåt är byggd samma år som unionen mellan Sverige och Norge sprack, alltså år 1905. Idag är Herbert K-märkt och klassas som traditionsfartyg. K som är Herbert och A som är Alingsås, för det är hemmahamnen det. Herbert kunde inte bara bryta dagens ljus när den var färdig, utan även bryta isen, då det nitade stålskrovet är förstärkt för detta ändamål. Ungefär 15 meter lång är herr Herbert och drygt 3,5 meter bred. Herbert har ett djupgående på endast drygt 150 centimeter, så båten kan ta sig fram på rätt grunt vatten, som här i Sävån, en bit ifrån där Sävån rinner ut i Mjörn, där ångbåtsvarvet ligger i Alingsås. 6 knop är lagom fart för gamle Herbert, även om det går att få upp det i 8 knop. Skotsk eldrörspanna har du, som fungerar bra med tryck på 8 kilo. Med panna från Eriksberg i Göteborg och maskin från Ljunggren i Kristianstad går Herbert fint. Vilka fina mekaniska verkstäder detta var, bägge två. 2-cylindrig compound-ångmaskin ger det 45 hästkrafter. Och maskinen kan få propellern att snurra på. Upp till cirka 240 varv per minut kan propellern snurra i. Även om oftast runt 180 räcker väl. När du var ny ägde Strands ångsåg i Nössemark i Dalsland dig. Företaget hade dig mellan åren för unionen med Norges upplösning år 1905 och kung Oscar IIs död år 1907. Det var på den tiden som vägarna i Dalsland till stor del bestod av vattenvägar. Och det var från dessa som de stora orörda skogarna skulle nyttjas. Timmer skulle fram till sågarna och sågat virke skulle därifrån. Och pappersmassa och skogspapper, en nyhet för 1800-talet, skulle hanteras. Dalslands kanal blev en viktig transportled. Skogen blev liksom järnmalmen en viktig start på Sveriges industrialisering och kommande resa från fattigdom mot välstånd och välfärd. Lennartsfors blev samma år som Gustav V blev kung av Sverige ägare till Herbert. Och nu fick Herbert dra stora timmermängder på vattendragen i Dalsland. Timmermängder motsvarande hela godstågsvikt om cirka 2000 ton. Samma år som en blivande kronprins och kung föddes, år 1946, såldes Herbert till Valdemar Ek, som hade hand om bogserbåten Herbert i 20 år innan herr Ek gick bort. Samtidigt som vägtrafiken alltmer tog över sjöfartens uppgifter, inte minst i Dalsland. Tiden i Dalsland var nu över för herr Herbert, och med tiden hamnade Herbert i Alingsås hos Mjörns ångbåtsförening och fick här år 1985 ersätta den något mindre ångbåten Järnlunden. Och 7 år senare, efter många 1000 timmars jobb, var Herbert i trafik på sjön Mjörn. Trafik med ångbåt på Mjörn, såväl nyttotrafik som finåkande,
har anor sedan 1860-talet. Och Herbert går oftast till Risön, precis som vid den lustresa då denna film skapades. Alltid trevligt att se Herbert här vid bryggan på Risön. Republiken mitt i monarkin. Herbert tuffar lugnt och säkert på. Och blir vädret sämre går det alltid att gå ner i ruffen och betrakta världen genom en ventil. Det är trevligt att vara ute en kväll och finåka lite. Blankt och välputsat är det ombord och stenkålen luktar som stenkål ska. Mycket jobb i bevarandet handlar om att städa och laga. Så är det med föreningsverksamhet. Däremot ser jag ingen motorcykel ombord. Inte ens en moped. Inte ens en blöt moped. Eller en torr moped. En torped. Så vi kan nog inte säga skepp och hoj. Däremot kan vi se Herbert på Mjörn. Och kanske i Dalslands kanal igen. Kanalen som förresten delvis på senare år har blivit byggnadsminne. Kanske är Herbert åter där år 2030 då bogserbåten fyller 125 år. När Herbert fyllde 100 år återupplivades bogserbåtens jungfrufärd upp till Dalsland från Eriksberg. Kanske kan detta ske igen, för Herbert är bogserbåten med bra bog som inte ens en bogfil kan rubba. Och trots bogserbåtens höga ålder är Herbert som en ung man. En jung man. Skepp och hoj.